och välkomna till en ny video. Idag så tänker jag faktiskt testa alla mina slime. Och om ni undrar varför mitt hår är så tufsigt och så, eller rufsigt, då är det för att det är morgon och ja. Men sen, idag kommer en video där jag ska gå på Skansen, så ni måste kolla in där. Det ska bli så roligt att filma på Skansen, men nu tänker jag göra en slime collection. Och det här är 2 slime jag kommer visa. Och så här några andra konstiga grejer, alltså typ flombies, fast det typ ler i dem. Det kommer bli perfekt. Vi börjar med det här då, och det är inte så bra tycker jag, för det är liksom... Alltså det känns som det är ett hårstrån i den, fast det inte är det. Men den är inte så bra tycker jag, för jag råkar hälla i för mycket lindsvätska, så den är inte stretchy. Och här, den pokar inte så bra heller. Men alltså ganska stretchy ändå, för om man gör långsamt, då är den jättestretchy. Om man gör snabbt, då går den sönder. Så jag ger den här typ 4 poäng. Så. Och sen har vi den här. Det är lite gult glitter i den här, om ni undrar varför det glänser lite i den. På öppningen. Var är öppningen? Där. Så. Den här gillar jag väldigt mycket, för den är lite sticky, men den är inte lika som den andra, utan den här är typ, den här är som en vanlig. Jättestretchig, pokar. Och ja, jättebra. Alltså den är så sjukt bra. Så sjukt bra. Ja, det är den då. Då lägger vi ner den. Och jag ska hämta fler slime. Men jag vill bara visa er den här, alltså den här grejen. Jag vill inte bara jag har gjort lite med de här. Jag har gjort lite med de här. Och de är typ, alltså, det här är lera fast ändå foamy, så jag provade att hälla i dem i slime, men det blir inte bra. Och ni som tycker om lera, så man kan göra ringar och armband med dem. Ni som tycker om att göra lera, de finns på leksaksaffärer och de heter Polydok. Hej då. Ja, det var inget. Min mamma skulle bara gå på en grej. Så ja, den heter Polydok. Och ja, jag tror det i alla fall. För det stod så. Och här finns det lite ler. Det finns olika färger också, kolla. Det finns olika färger. Men jag tycker att det är som det här slimet. Det här som är bra. Alltså då. Det ska vi hälla i lite orange i. Men då ska vi bara hälla i lite här. Alltså blandar vi. Jag vet inte hur det här går till med sticky slime. Alltså stickiga slime, för det kanske blir lite... Men kommer du inte ihåg vilket datum det var? Ja, knasigt. Men alltså jag hällde mycket i den andra, men det gick inte. Så nu testar vi bara att hälla i lite, för alltså... Ja. För den här är ju liksom... Alltså man måste också blanda ihop det. Man kan inte bara för att det är stickigt. Det blir kladdigt om händerna när man gör det här. Det går inte att ha på något annat sätt. Det blir alltid kladdigt om händerna när man gör det här. Alltså, jag kan ta ut den sen och visa er. Visa er hur den ser ut.
Jag kan titta nu. I så fall får hon vara med mig på jobbet om hon inte vill vara på fritid. Ja! Sen va? Jag skulle få vara med mamma på jobbet. När han frågat efter julledigheten här på jobbet. Herregud. Alla ska ha kommit in med ett första utkast på tisdag. Alltså den är så bra. Nu kanske den ser lite juligare ut. För det börjar närma sig, eller inte, höst. Så orange är höstfärg tycker jag. Oh my god, oh my god. Okej, nu hällde jag i ganska mycket. Jag känner. Det är 2 dagar. Gud. Okej, jag borde kanske inte ha finfilten i så fall. Även fast jag har inte några byxor på mig. Jag borde inte ha sagt det där. Och om ni undrar vad Evelina är så är det bara att hon kommer vara med i videon sen. Vi ska gå till Skansen och ni vet ju hon är här. Hon bor ju här. För jag sa ju det i förra videon. Jag sa det. Så hon är ju med. Så hon kommer vara med sen i videon. Så. Men så här ser den ut. Och nu tycker jag har haft i rätt mycket flow beats. Så jag tror jag stänger och fortsätter sen med det. Så nu tänkte jag att vi ska hitta på något lite roligt nu. För att jag tror att jag har mer slime. Om ni kan följa med mig in till mitt rum. Eller? Ja. Jag tror jag måste avsluta den här videon nu för jag ska göra den sen. Så ha det så bra. Så tjing tjing!